Och nu är vi på Gammelgården i Svärdsjö och jag ska träffa... Eva Niklasson heter jag. Hej Eva. Hej. Vad är det för fin dräkt du har på dig? Jag har en enklare högtidsdräkt ifrån Svärdsjö. Och mitt förkläde är lite ljusare än vad man kanske är van vid. Och jag har ett annat mönster på livet. Det vi är vana att se och det som är vanligast är den här varianten som är bakom mig. Med grönt liv och randigt förkläde. Mm. Är det här någon sorts vardagsdräkt det här? Eller? Nej, det är lite finare än vardag. Inte ju arbetskläder när de har blivit slitna och nötta. Men annars är det lite finare. Söndags eftermiddagsdräkt brukar vi säga. Mm. Hur många varianter finns det av Svärdsjödräkten? Om man säger kvinnans dräkt? Ja, jag skulle säga att det finns mellan 6 till 8 varianter. Det beror lite på hur man räknar. För det går att kombinera på flera olika sätt. Man klädde ju sig för olika tillfällen och årstider och så vidare. Och de här dräktdelarna, det är en gammal dräkt, eller hur? Det är ingenting som skapas här på 1900-talet, utan det här är ett äldre dräktskick, eller hur? Ja, det stämmer. Och det här är en dokumenterad dräkt. Mm. Och det är ju så att Svärdsjö och Enviken har samma dräktskick. Mm. Det var samma socken tidigare. Och... I och med att den är dokumenterad och vi har många originalplagg och så vidare, så vet vi ju också att det har funnits många olika varianter. Mm. Och det var också så att det var nästan bortlagt, det här dräktbruket, vid sekelskiftet 1800-1900. Det var några få kvinnor som ändå behöll sina kläder in på 1930-talet. Mm. Men när man sen började ta fram dräkten igen på 1910-talet, efter ungdomsrörelserna och allt det här intresset som startade, då tog man bara upp en variant. Och det var den här som vi ser för kvinnorna. Och en variant för männen. Den här med de gula byxorna, skinn eller målskinn och en rörande väst. Och sen har den blivit den gängse dräkten, den som vi har sett. Det, man bara gjorde den, så att säga. Och så fortsatte det framåt då, och på 70-talet, 80-talet, då var ju den allmänna attityden till dräkter att det skulle vara nästan som en uniform. Ja. Så då var de väldigt, väldigt lika. Men sen började också intresset för arkivforskning och studier av originalplagg att ta fart igen. Mm. På 80-talet skulle jag vilja påstå. Och då fick man också fram och vi rekonstruerade olika varianter utav dräkten som... I början skapade en viss förvirring, men nu vill jag nog påstå att vi har hittat tillbaka till ett varierat dräktskick här i Svärdsjö och Enviken. Mm, spännande. Ja. Är det någonting speciellt? Ser du någon, vad är det som gör Svärdsjö och Enviken dräkten typisk då? Om man skulle lyfta fram något plagg eller några plagg som är liksom, det här är verkligen Svärdsjö och Enviken. Vad är det för plagg? Ja, jag skulle vilja lyfta fram dels broderierna på linneplaggen, både på kvinnornas och männens. Och det är ju korsstygnsbroderier på ärmlinningarna. Mm. Och det finns också ofta fina broderier, bröstlappar på bröstet. Både för kvinna och män? Ja, det gör det. Det är ju brudgumsskjortor och brudsärkar och allt det här. Mm. Men, och det var ju de finaste man använde. Sen hade man enklare när man skulle vara enklare klädd eller när man skulle arbeta förstås. Mm. Så att det är dels är det det. Och sen vill jag också lyfta fram tentrådsbroderierna på kjolsäcken. Mm. Och de är lite speciella då just för Svärdsjö. Och att vi har just tentrådsbroderier, det är inte så vanligt annars i Dalarna. Mer uppåt Hälsingland, här i Dalen och lite norrut. Mm. Men det här hantverket att göra tenntråd, det var ju ett samiskt hantverk. Och vi har då haft samer som har bott här i Svärdsjö. Och vi vet också vem som har gjort tenntråden under en viss period. Mm. Och var de bodde, det var då en sockenlapp som var gift med en kvinna utav samiskt ursprung. Som behärskade just det här hantverket att göra tenntråd. Mm. Är det så på de flesta utav kjolväskorna, de äldre också, att det är tenntrådsbroderier på dem? Eller? Ja, det är den största gruppen. Men det finns också andra utseenden med applikationer och lintråd. Det finns med applikationer och broderier i ullgarn. Och med ullbroderier. Så att det finns ett helt spektra utav olika kjolsäckar. Mm. Men tenntråden är det vanligaste. Och det här motivet då som vi ser, det är också någonting som är lite olika, eller är det oftast
det här motivet på... Ja, oftast är det ju ett upp- och nervänt hjärta och lite vingar och lite såna här saker, vågor eller droppar eller vad man ska kalla dem. Men det är ganska allmänna figurer som finns på andra håll också. Mm. Och sen har man då kombinerat dem på olika sätt och med olika färger, olika material också. Mm. Oftast vadmal, men det finns även katuner och det finns sidentyger i en del också. Så att det är ett återbruk. Mm. Och var förmodligen också någon specialist som gjorde då, antingen sockenlappen och sockenlappens hustru eller kanske någon annan som behärskar det här. Mm. Det finns en annan intressant sak tycker jag då om kjolsäckarna också, att de förekommer ytterst sällan i bouppteckningar. Därför att vi tror att de var en så personlig ägodel, så de hade man redan gett bort innan man själv gick bort, så att säga. Att man bestämde medan man levde vem som skulle ha den. Så då kom den aldrig med i bouppteckningen? Då kom den aldrig med i bouppteckningen, utan de som vi ser, då är det unga kvinnor som har dött hastigt mitt i livet. Mm. Och då har man gett bort den då? Ja, de äldre kvinnorna har gett bort den oftast. Ja. Mm. Så då har vi broderierna och vi har den här fina tändtrådsbroderierna också. Är det något mer som är... Ja, för kvinnorna så kan jag också nämna den mjuka, ska jag säga, bindmössan, mm-hmm, som är lite speciell. Den är inte hård utan har en stoppning utav lin, och sen är det ofta rika broderier. Eller det kan vara en enklare variant också utav katun eller så. Men aldrig en hård bindmössa? Aldrig en sån där hård som man kan knacka på. Nej. Inte en sån. Utan en mjuk. Och lite större är den också än den här hårda bindmössan. Mm. Intressant. Och när ska vi ta det när det gäller männen också då? Absolut. Ja. Jo, men då vill jag framhålla ett ytterplagg som vi kommer att titta mer på senare. Mm. Och som är vi kallar det idag för en kortmanströja, men egentligen skulle vi kalla den för en väst. Och det, vi tittar mer på den sen. Ja. Du har ju några modeller som vi kommer att kika på senare. Just det. Men Eva, vad betyder dräkten för dig då? Ja, jag skulle kunna sammanfatta det med tre ord. Mm. Och då är det identitet, det är kunskap och det är glädje. Mm. Och identiteten, det är ju för att den ger en väldigt stark känsla utav tillhörighet, tycker jag. Mm. Tillhörighet till bygden, och den visar min hembygd och mina rötter. Mm. Mm. Och sen när det gäller kunskap så har jag lärt mig oerhört mycket om dräktskicken, om olika plagg, om hur man levde förr i tiden. Och man får sätta det i ett sammanhang. Och man lär sig om olika hantverkstekniker. Mm. Oerhört fin kunskap som det ändå känns bra om man kan förmedla det vidare. Mm. Och även en kunskap som leder till, tycker jag, att man förstår andra kulturer och andra, vi är ganska lika över hela världen. Man hittar mönster, såna här mönsterformer eller mönster på linningarna eller så, som går igen i andra kulturer. Mm. Och där är en stor gemenskap. Mm. Och för byn då, eller socknen ska vi säga, för det är ju en hel socken det här, både Svärdsken. Jag hoppas att det bidrar till att öka känslan utav gemenskap och samhörighet. Mm. Om man nu titta på den här filmen och så blir man väldigt intresserad av Svärdskenvikens dräkten och vill lära sig mera och kanske också till och med skaffa sig en dräkt. Hur går man tillväga då? Ja, jag skulle säga att det är bra att ta kontakt med hembygdsföreningen. Mm. För att föreningen ordnar kurser, sömnadskurser. Och, så det är den enklaste vägen att gå. Mm. Mm. Att ta kontakt då? Ja, för då blir man hänvisad vidare. Ja, ja. Och det finns kurser, det finns sådana som lär ut. Ja, det gör det. Bland annat du kanske, Eva? Ja, det stämmer. Jag har flera grupper igång nu. Och vi har också några fler som är kursledare. Mm. Är det någonting som du tycker är problematiskt med dräkten sådär, som du ser? Det som är svårt idag, det är nog en del av materialanskaffningen. Mm. Framförallt de vävda tygerna. Mm. Och det är ju till kvinnans kjol och till mannens väst, den här rödrandiga till exempel. Mm. Det är ju handvävda tyger och det är inte så många som gör det idag. Nej. Så ska man beställa ett sånt tyg, då måste man i princip ställa sig på kö och vänta på att få, om man inte kan hitta en äldre kjol och återbruka den till exempel. Just det. Ja. Finns det mycket äldre
dräktdelar på marknaden att få tag på och så, eller är det man har dem själv så? Ja, det har man nog. Det är inte så mycket ute på marknaden, särskilt inte manskläder. Nej. De är svåra att få tag på andrahandsmarknaden. Mm. Det går att få tag på den kvinnliga dräkten. Mm. Och då kan man kanske återbruka som sagt var kjolen, sy ett nytt liv eller så. Mm. Men det är inte så att det flödar över. Nej. Det kan jag inte påstå. Mm. Eva, stort tack för att vi fick komma hit och intervjua dig. Nu ska tack. Vi ju titta på några modeller också som du ska visa. Men ska väldigt trevligt att få komma till Svärdsjö och höra dig berätta om Svärdsjödräkten. Svärdsjö Envikens dräktskick. Ja, ja. Stort tack. Tack. Ja, då står vi här och jag och Hans här, vi har på oss den enklare högtidsdräkten. Vi har ju pratat lite om min variant och då ska vi titta lite mer på Hans. Hans har på sig skinnbyxor, laskade skinnbyxor för sommarbruk. En grön väst som vi tänker att det är den enklare utav de olika västarna som finns här i Svärdsjö. Den här är dubbelknäppt men det förekommer också enkelknäppta. Du har en ganska enkel skjorta under utan broderier och ett halskläde utav katun. På huvudet ser vi en karaktäristisk stickad yllemössa. Och du kan också byta den till en kilmössa som är lite speciell just för våra trakter. Det är en mycket ålderdomlig modell och förlagan till den här finns på Nordiska museet. Den kallades faktiskt dialektalt för pittnilka och är ett dialektord utav peknelika som betyder en rund kullig mössa. Som ytterplagg så har Hans också ett utav kännetecknen för Svärdsjö Enviken. Och det är den korta tröjan, säger vi idag. Det är ett plagg som har sitt ursprung i det franska modet på 1700-talet. Och då heter den väst. Och i bouppteckningarna här så förekommer det ofta väst med eller utan ärmar. Och du har alltså en väst med ärmar. Den här har sedan utvecklats åt olika håll, blivit kortare och längre, men den är lårlång och har varit så, och man bar den under rocken. Den är utav kläde eller vadmar. Och vita strumpor har du lite enklare, språngade strumpeband och skor med spänne. Ja, sen går vi över till Erik och Hanna som har högtidsdräkten på sig. Och då har Hanna bytt ut, kan man säga, förklet mot ett katunförkle, ett tryckt förkle. Det var ju köpetyg och finare än det hemvävda. Du har en sidensjal på dig, ett smycke utav silver. Och på huvudet så har du en sidenmössa med ett stycke som är också utsmyckat. Där är då trätt på tyll. Och ett band runt kullen på mössan. Som extra utsmyckning. På händerna har du halvhandskar som är broderade. Och det var någonting som man kanske fick som fästmansgåva eller brudgåva utav sin blivande man. Du har dina röda strumpor som alla kvinnor har till alla varianter här i Svärdsjö faktiskt. Även till sorg och begravning så har vi röda strumpor. Och i handen har du tröjan. En kort tröja, ett ytterplagg utav kläde eller vadmal, svart eller grått eller brunt kan det vara. Och det har alltså ett litet skört bak och är smyckat med ett blått sidenband i nere kanten. Erik har på sig en rörande väst och den är då ofta förekommande och det hade varje man, ofta en grön och en rörande väst. Förekommer också blå västar, eller livstycken ska vi egentligen säga. För här har vi ju västen. Och du har blå byxor utav vadmal eller kläde för vinterbruk. Och blå strumpor och språngade band. Och där kan vi titta på också de här fina broderierna. Om du håller fram din arm där så ser ni att det är ganska breda och rikt utsmyckade broderier på kvararna. Kan också förekomma på
bröstet eller på kragen. Så är det en liten bit utav det. Och Erik har ett halskläde, kan ha ett utav siden eller katun. Och sen har du långrocken över armen och hatten i handen, så du blir riktigt utrustad om du ska gå på fint kalas eller bröllop.